Här sitter nu Ulf Kristoffersson, inrikespolitisk kommentator. Ulf, kommer Moderaterna att få igenom det här förslaget? De kommer i vart fall att få totalt stöd från Centerpartiet som la fram ett nästan identiskt förslag redan i höstas. Och jag skulle tro att även de andra allianspartierna sluter upp bakom det här, för det ligger helt i linje med den politiska linje de driver nu. Men vad tycker regeringen då? Den stora skillnaden är att regeringen säger nej till att införa sådana här examensprov och att minska ersättningen för de som inte klarar provet. Det tycker inte regeringen behövs. Men vi har sett större lappkast i invandringspolitiken tidigare, och jag tror inte alls det är omöjligt att regeringen ändrar uppfattning även i den här frågan. Och det här förslaget, vad säger det egentligen om det politiska klimatet som råder just nu? Ja, det visar ju att pendeln har svängt väldigt mycket. När dåvarande integrationsminister Nyamko Sabuni försökte införa obligatoriska medborgarkurser 2008 så blev det ett ramaskri. Hon anklagades för att flörta med Sverigedemokraterna, och hon fick inte ens stöd för det här förslaget från sitt eget parti, Folkpartiet som det hette då. Så att visserligen var hennes förslag något mer långtgående, men det visar ju ändå att det är helt andra tongångar i debatten idag. Mm. Ett annat politiskt utspel som har väckt kraftiga protester idag, det är förslagen från Liberala ungdomsförbundet i Stockholm att legalisera incest och nekrofili, det vill säga sex med döda. Varför kommer de med det? Det är ett desperat sätt att söka uppmärksamhet i vilket pris som helst. Men de som har provocerats mest av det här utspelet är andra liberaler. Veteranen Carl B. Hamilton, han kallar idag ungliberalerna i Stockholm för puckon. Och han undrar om de tänker föreslå sex med flodhäst nästa gång. Och partiledaren Jan Björklund, han har helt hållit sig undan den här debatten, för att han vet att han bara skadar Liberalerna, att han bara skrämmer bort väljare. Tack så mycket, Ulf.